hur stora delen du har viter i Sverige centiliter. Så 7,5 liter. Liter. Det är ju. En liter är 100 centiliter. Det är därför det heter en centi. Så det måste vara 7,5 gånger 100. Då är det 750 centiliter Cl då. Så 12% av den. Det vill säga med 750. Så då har vi 1,2 gånger 75. Så 75 multiplicerar med 1,2. 10, 15, 75, 0, 0, 90, en decimal där, 90 centiliter. Okej, om vi testar med vår miniräknare så har vi 12, dividerar med 100, alltså 0,12, multiplicerar med 750. Det går också att göra så här. 0,12 multiplicerar med 75, 7,5. Då har du 0,9 och sen multiplicerar du med 100 centiliter. Därför det finns 100 centiliter i den. Det går bra så där. Då har vi 8 ton. 1 ton är 1000 kilogram. Så det här är 8000 kilogram, därför att vi måste svara i kilogram. Så 7,5 hundradelar, multiplicerar med 10, 1000, 8000, inte 80,000 kilogram, inte kronor. Då har vi 7,5 gånger 80 eller 75 gånger 80. Då har vi 40, vad blir det? 7 gånger 8, 56, 600, 60. Så är det 600 kilogram. Vi ska titta om det är sant. Vi ska 0,075, det är 7,5%, multiplicera med 8000. Det är 600 kilogram.